Om man nu ska jobba vidare med hur kroppen ser ut inuti och det här som i kursplanerna heter organ, olika organsystem, så ska man naturligtvis utgå ifrån då de tankar som barnen från början hade om hur kroppen ser ut inuti. Men till det här så finns det naturligtvis någon sorts mall och ett facit för hur kroppen verkligen ser ut. Och det sätt som jag har gjort med flera klasser och som jag har jobbat med som har funkat väldigt bra, det är att man får göra som en liten bok som är som en människokropp. Där man inuti den här boken får reda på hur kroppen ser ut inuti de olika organsystemen. Och till det har jag gjort olika mallar här som handlar om blodomloppet, andningsapparaten, matbearbetningen och skelettet. Och då kopierar man dem och så gör man sin lilla kroppsbok där man sen får skriva och rita i den här om skelettet och om matbearbetningen och blodomloppet och allt det här. Sen finns det också ett utrymme på de här att man faktiskt också ritar inte bara hur man ser ut inuti utan hur man också ser ut själv. Man ritar sig själv med kläder på och så. Och här har vi några exempel. Den här som du har gjort. Kan du läsa de här sakerna som du har skrivit om här? Andningsapparaten, matbearbetningen, blodomloppet, skelettet. Och här har vi en som är likadan med de olika organsystemen. Och här har vi Edvin som har ritat sig själv också. Och poängen med de här kroppsböckerna och de här små foldrarna, det är att man gör någonting som är på riktigt, man lär sig något. Men så är det någonting också som man kan vara stolt över som blir färdigt. Och så lär man sig massor på vägen.